Ja. Det är en glad hund det här. Ska vi åka husbil? Ska vi åka husbil? Vad väntar du på? Jaha, han sprang i förväg. Så här ser det ut när man har en glad hund som ska, som bara älskar att åka iväg med husbilen. Han undrar varför vi inte har kört den. Ska du hoppa upp där igen? Det blir lite skakig filmning. Ja, det blir roligt. Kör en liten latmansvariant i den här helgen. Vi drog till Apelvikens camping som är ungefär en halvtimme hemifrån. Den är ju året runt öppen, vilket gör att det är rätt så smidigt. Det ska bli lite oväder med snö och grejer, så vi håller oss nära kusten så att vi inte riskerar att det är snö på vägen och ska köra hem, för vi har inga vinterdäck. Och Bingo, han piper här. Väntar du nu på mossan? Ja. En av oss försvinner så blir han alldeles pipig. Ja, det är roligt att ha hund med i husbilen. Förutom när det är geggigt och skitigt och dant. Men den här husbilen har faktiskt en utedusch redan förberett. Det har ni kanske sett i någon av våra videor, där vi duschar Bingo ute. Det är rätt smidigt, så slipper man få in all skit i husbilen. Har man ett aktiekort så kan man använda det här på Apelviken. Då kostar det, jag tror det 20 euro per natt för två personer. Och det ingår ström och dusch och toalett och rubbet som är på en camping. Bara så ni vet. Portvakten öppna. Vi har inte han lösa här normalt sett. Det är bara nu när vi kör in på campingen lite försiktigt här. Bra med grindvakt. Hur gick det? Vi fick nummer 9. Är det längst ner? Det är längst fram. Ja, längst fram. I ja. Okej, men backa in. Det vet jag. Ska bara... Så här kan det se ut när vi sitter på kvällen i husbilen och Lilla tittar på datorn på någon serie och jag tittar på YouTube såklart. Och så har vi TV:n igång samtidigt, men det är ju när vi står och har ström. Eller vi slösar jättemycket då. Och sen har vi en hund som kommer klättrande. Och han undrar vem jag pratar med. Vad vill du? Ja, hej hej. Ja, du trillar inte ner. Jag tittar på en kille som heter Forest i Forest. Han... bor i Kanada och bor i sin lilla skåpbil han själv har byggt. Lite halvrolig kille faktiskt, om ni tycker det är kul med sånt. Han är ute och går i bergen uppe i Kanada i snö och elände. Men Bingo, vad tänker du nu? Hej.
Vad vill du? Har du bara krafsat på mig? Han försöker säga något. Hade han kunnat prata så hade han nog sagt att han vill ha godis. Eller hur? Mm. Ses imorgon. Som hittade Bingo en bra plats att ligga på. Det var mysigt, va? I en minut. Ja, han ligger inte där så länge. Det blir varmt. Ja, det är mysigt. Se på tallar. Ja, han tittar inte så mycket. Jo. Idag släppte han hundpromenaden. Nej, det gjorde han inte. Han tog hundpromenaden tidigt. Så nu blev det lite fullt i husbilen när det ska bäddas och lagas frukost och allting. Men så här brukar inte jag bädda. Alltså, folk kommer aldrig köpa husbil och om det ska vara så jobbigt att bädda som du gör det. Det är inte så enkelt. Ett tips kan vara att man först tar ner den här mellankudden där. Jaha, just det. Den ska inte vara där ju. Nej, det är bara lite tips från coachen. Men kämpar du på så gör jag frukosten här framme. Och så ska man ha en kudde där, tydligen. Så ska man ha dem här där. Men nu gjorde jag nog fel. Så. Så. Och så. Jag får inte det riktigt lika bra som Gunilla får det. Jag vet inte. Den här uppe då. Ganska. Man vill inte ha det för skrynkligt och fult ju. Så. Vi får väl fråga chefen om det blir godkänt. Du har glömt filten. Den har vi glömt. Det ska läggas under kuddarna så att... Den filten ska vara under kuddarna när jag kommer tillbaka. Så, då var det jätteviktigt att det är en spets ner så där så att det blir fint. Nej, jag vet inte. Tycker du det blir bra? Ja. Var det ett ärligt försök? Ja, det blir bättre och bättre för varje gång vi gör det. Vi gör som så att vi äter frukost. Vi tänkte att vi ska följa med en helt vanlig tråkig dag. Det blir aldrig tråkigt. Nej, det blir inte tråkigt. Men idag blir det ingen sån här underbar fricampingplats med... Underbar utsikt och... Då blir det underbar campingplats. Idag blir det en campingplats i Varberg. Sen blir det ösregn i eftermiddag och då ska vi göra en Irish coffee. Så ska ju Nilla visa hur man gör från A till Ö när man gör en Irish coffee. Ja. Precis, i vår fina kaffekokare. Fin och fin, just. Kan du stänga av nu? Är detta en bortskämd hund eller är det en bortskämd hund? Han är nära maten här. Ja. Du får inte ta maten på bordet, det vet du. Ja. Så går vi ut och går en runda. Jag ska bara visa hur det ser ut här. De håller på att bygga nu för fullt här nere. De ska göra någon trappa av något slag igen. Där har de börjat med trappan nu. Ja, precis. Ska det bli så man kan sitta där då? Ska vara hela vägen här antagligen. Snacksigt. Vi går en runda här nu så kan vi gå förbi ställplatsen här borta. Appelvikens ställplats, en grusparkering här. Det ligger superfint på sommaren. Det ligger fint nu med, men nu är det kallt. Eländigt. Om man inte vill ha gräsplats. Fast man kan sitta framför husbilarna på strandgräset där. Det är rätt fint faktiskt. Men det blåser alltid där. Det blåser alltid. Så ibland så tror jag att ni funderar på att vi inte riktigt friska. Vi åker husbil trots att det är sånt här sketväder. Och blåsigt, kallt och skitigt. Men... Vi har varit hemma nu 4 månader.
och då vill vi iväg. Eller hur? Vi vill liksom vara ute och hitta på saker, ut och gå på nya platser. Även om vi har varit där innan så är det ändå nytt för i år. Så vi knör gärna in oss i en liten husbil och sitter där och myser på kvällarna. Bara för att vi ska få komma ut. Ni som inte har husbil, ni tycker klart att vi är lite galna. Men skaffa ska ni få se. Skaffa en husbil. Ni kommer bli lika galna som vi. Är jag rädd. Men jag tog upp drönaren lite grann med. Så att ni kan se hur det ser ut i bukten här vid Appelviken. Väldigt populärt på sommaren. Mycket turister. Mycket, vad heter det, sommarhus. På sommaren går det knappt att gå här. Det är en trevlig restaurang. Ja. Det är flera trevliga restauranger. Jag undrar, vi har nog inte gjort någon YouTube ifrån Appelviken faktiskt. Jag tror vi har försökt, men vi har inte fått ihop tillräckligt bra material. Ibland blir det så att man... Det kanske inte blir någon denna gången heller. Ja, det vet vi inte. Att jag bäddar sängen och sånt, det kanske inte är någon som tycker det är så roligt att titta på. Men ni ska få se hur det går till en vanlig helg när vi är ute. Vi går med Bingo, vi dricker Irish coffee. Det är en vanlig helg. Det är en vanlig helg. Nej, men på vintern är det rätt gott med Irish coffee när det är kallt så här. Man kommer in och varit ute. Vinter. Tidig vår är det väl. Kan det vara när som helst. Ja. Det kan vara gott när som helst. Detta är Appelvikens ställplats. En stor grusparkering. Det ser inte så jäkla roligt ut nu. Men det är ganska trevligt ändå när det är lite husbilar här på sommaren. Här är helt fullt på sommaren. Eller hur? Ja. Men här har man de platserna längst fram här så kan man ta med stolarna och sitta framför här i... Varför är gräset här va? Ja, men är gräset här. Ja. Så det. Sen är det ju inte jättepositivt alltid här för vägen går precis bakom och på sommaren här då när det är semester och varmt och gott på kvällarna så ligger de och kör här fram och tillbaka. Och det kan dåna en del. Men. Öronpoppa. Men vad har de gjort här? Då ska jag ju picka här sen. Kolla här. Ryktena säger att de ska bygga något surfparadis eller surf någonting. Men då tar de vår ställplats då. Ja, det är trist. Men så är det kanske. Vi går vidare. Men jag vet inte, ska vi... Nej, kolla vad grusigt och skitigt. Och det är vatten där nere. Ja, ah, solen tränger igenom. Du, ta nu han här. Ja. Någon övertalade mig om att gå ner på stranden här nu. Det var två mot en. Jag Bingo vill du med. Måste bara be om ursäkt om ljudet låter för mycket med vinden här nu. Jag har inte den här lilla mikrofonen med... Döda katten. Med döda katten på. Dead cat. Med den här vindskyddet. Men då hörs bara jag. Det är lite tråkigt. Nu hörs ju även lilla då när hon väl pratar. Jag har hackat chokladen.
Men vi måste ju bara sätta på kaffet, för det är det som tar längst tid. Då har vi en sån här liten fifi Bialetti. Som vi har haft i många herrans år. Bytte kaffebryggare många gånger innan vi hittade denna som vi nu inte kan klara oss utan. Och då helt plötsligt har vi kaffet här. Jag har också förberett. Så. Vad är det för typ av kaffe då? Det är vanligt. Faktiskt Alfred någonting. Men normalt sett brukar det vara Gevalia. Det beror sig på vilket som det är extra pris på Ica. Typ. Så. Fyller man bara den där så. Sen. Tjuff tjuff. Kommer den. Kommer den. Kommer den. Sen får man vänta till det blir färdigt. Under tiden kan man då skötsna hunden. Kan man göra. Eller så kan man hälla på lite sprit. Ja, det känns. Men, ja. Så. Lite farinsocker. Så. Nu får vi vänta på kaffe. Nu börjar kaffet bli klart. Och då är det bra om man rör ut sockret lite i spriten. Eller whisky då. Nu kan vi stänga. Det kan vara lite varmt. Men det var inte så farligt. Det var lite varmt. Hemligheten med en riktigt god Irish är ju när man givetvis bara rör ut allting. Gör man inte det så hamnar alkoholen på botten. Så kör vi den latmansvarianten. Obra, enligt många. Smidig, säger jag. Jag brukar göra så här. Kommer det ut först. Somliga vill ha mer, somliga vill ha mindre. Jag säger inte vem jag är. Och sen har vi lite choklad på det. Vad säger du om det, Mikael? Ja, det här gjorde jag jättebra. Ja. Jag filmade bra. Du var tyst. Ja, jag var det för en gångs skull. Det får inte vara du som har lådat. Ja, då tar jag min. Ja, man kan ju göra kaffe utan Irish också. Det kan ju vara mysigt också. Med fullt få med filmskapande och bloggande. Eller? Ja. Kolla här, vet du. Visst. Jag behöver inte gå ut. Att du får gå och hämta pizzan sen. Ja. Det syns ingenting. Jag har lite dolda. Ja, jäklar vad det regnar. Men, vi har varit ute så det räcker idag. Vi, den här videon bara blir alldeles för lång redan. Vi är uppe i redan 15 minuter nu, så att det är bara att bryta. Så inte ni ledsnar. Vill bara säga tack så hemskt mycket för alla som prenumererar och alla som trycker gilla och alla som kommenterar och ställer frågor. Vi ska försöka svara på så mycket frågor det går. Och Bialettin, om man är intresserad av våra fina kaffebryggare, ligger i länken redan. Just det, vi använder bara den. Vi har ingen vanlig kaffekokare med oss. Även om vi står på ström så använder vi gasen för att göra kaffe. För det blir jättegott kaffe där. Vi säger så denna gången. Tack så hemskt mycket för att ni tittat. Och hej!